Hallå hallå och välkomna till en ny video här på Gullnäs Gaming. Idag så har jag bara tänkt att köra en snabb video och liksom bara prata lite. Eller det kommer komma en... Ja, det kommer komma en till video sen idag. Eller kanske imorgon. För jag hade bara tänkt att i den här videon då, prata om varför ni har kommit upp 3 videos förra veckan. Det är jag rätt ledsen för. Eller ledsen. Jag är lite... Så känner jag. Förra veckan hade jag lovat att det skulle komma upp minst 3 videos. Men bara för det hade jag tänkt att den här videon, den här veckan hade jag tänkt att försöka ladda upp så många videos jag bara kan. Förra veckan jag har spelat in videos, men det har varit så att jag helt enkelt inte, alltså att någon har kommit in i rummet. Eller typ att jag har misslyckats med inspelningen eller ja, något sånt. Så att de inte bara har blivit bra, tillräckligt bra. Jag har ju dåliga videos uppe sedan tidigare, men jag borde inte ladda upp dem nu när jag börjar få 50 prenumeranter. Wow, jättemånga. Ja, men i min värld är det kanske inte riktigt alltid. Men det är bättre att inte ha några liksom. Det är jättekul att de ens kollar på den. Mitt mål är inte att bli så jättestor direkt. Det är ju mer att ha kul och att man blir lite känd, typ så 100 prenumeranter, så att några vet liksom vem man är och kanske så. Det är mitt mål med YouTube. Nu är jag lite koncentrerad här, så det är inte jättelätt att prata. Kanske inte var det bästa med gamet att prata till. Men jag samlar så här till jag vet inte riktigt vad som är nästa jag får om jag uppgraderar. Så jag får fler dubbeljärn. Så jag antar att jag får 6 stycken nästa gång jag köper det. En till. Men det kan ju bli att det dubblas också. Med bajskorven. 54 spänn. Coins. Så jag valde detta. Så jag samlade till 8000. Jag köpte precis. Eller ja, för några veckor sedan. Någon vecka sedan. Köpte jag. För typ så mycket jag har nu. Eller 6000 nu där. Köpte jag. Dubbljans. Så jag fick 5. Och det har kostat 8500. Och plus 5. Yes. Boom. Det var ju grymt. Så gick det så. Jag vet inte. Nej. Okej. Ja. Jag tror jag stänger av videon här, för nu har jag sagt det jag vill. Och det kommer komma upp en video snart. Så här då. Glöm inte att prenumerera eller? 50 prenumeranter innan... vad heter det? Nyår heter det. Så blir det skitbra. Då ska ni få en riktigt bra video. Som jag ska redigera och hålla på med. Så. Ses i nästa video då. Glöm inte att gilla, prenumerera och kommentera. Ja, så himla tött. Och just det, jag har 47 prenumeranter. Men nu får inte videon bli längre. Så hej då.